Där. Hej och välkomna till söndag den 14 maj. Och här är min vapendragare Öystein Rönne. Vi har lyssnat lite grann på faktiskt en artikel ifrån Expressen där Ungerns premiärminister, han heter ju Viktor Orbán, han riktade kritik rörande EUs framtid. Och då kan man ju undra, finns det något som tyder på att EU är på kollaps? Eller är det så att det är en överstatlig regering som kommer att fortsätta att diktera över oss andra länder? Vad säger du Östen om det här uttalandet från Orbán? Ja, det är i alla fall, man brukar säga liksom att om bara en vågar, och Orbán han har ju gjort sig lite så att säga känd för att våga sticka ut hakan, säga som det är och värna sitt folk, va? Alltså nationalstaten. EU är raka motsatsen, det är globalistklubb som mer och mer och mer skapar en tyranntillvaro kan man säga, och krigshetsar och liknande. Det är bara att titta på kriget här med NATO och så vidare, va? Där många länder i EU också med NATO. Men han har gjort det här framträdandet i staden Veszprém, eller uttalas egentligen i sitt hemland då. Och det var ungerska nyhetssajten Telex, som jag läste innantill i Expressens artikel här, som rapporterade om fallet. Och han säger så här: om unionen inte kan utföra dess uppdrag, alltså den Europeiska unionen, har han sagt då. Och uppdraget då, som han med all rätt då menar, ja, nu händer någonting med min dator här, fan, ursäkta. Ja, Men det är ju så, vad är det då värt? Han menar ju på det att en gång i tiden då så sa man ju då att Europeiska unionen i början, där målsättningen ska vara fred och välstånd, som han själv då, jag citerade också Orbán här. Men det som håller på med nu, va, det är ju tyranni, det är överstatlighet och krig. Och det är liksom den raka motsatsen faktiskt, va. Så jag tror att det här kan vara början till slutet faktiskt på EU, i alla fall att fler bryter sig ut. Om en vågar, då vågar flera följa efter. Människan är ett flockdjur och har beroendet av att någon annan vågar ta första steget. Tyvärr så är det så. Så att det blir spännande att följa det här. För det finns flera som vacklar, och en har ju redan lämnat Storbritannien. Så att jag menar, det är Nej, så. jag tror att nästa stora europeiska nation som går ur det här kommunistiska samarbetet som kallas EU, det är Frankrike. Och skulle de, vad heter hon nu då, Marine Le Pen, ja, om hon vinner valet mot Macron, vilket tyder på, det är ju inte förrän om ett par år, men om hon vinner då går hon ju ur EU direkt. Och då förlorar EU en av sina största befolkningar i den här korrupta unionen. Och jag lyssnade idag, alltså Scott Ritter är ju på turné i Ryssland, den amerikanska marinsoldaten. Och han sa ganska tydligt att det här går inte. Vi kan inte kriga mot Ryssland, vi kan inte förgöra Ryssland. Det går inte. Det är slöseri med stålar och skattemedel, det är ett fruktansvärt proxykrig mellan NATO och Ryssland. NATO vill förstöra Ryssland. Och de har ingen egentlig anledning till det. Ja, så är det. Och Ja. det är inte bara pengar det handlar om, mycket som förstörs, utan det är inte minst människoliv. Ja. De slaktas fullständigt. Det är som ett sånt här tv-spel, liksom, fast i verkligheten. Och jag behöver, nu blev vart jag med en tank, den blev vart ihjälskjuten, den sprängdes. Jag måste ha en ny. Jag ringer upp EU eller NATO och säger, så kan du skicka 10 till från Sverige eller från Danmark eller från Frankrike? Alltså, det är ju som verklighetens tv-spel, och det kanske är så att det är de som
som har spelat tv-spel en gång i tiden, som sitter nu och arrangerar här, tycker att det här är jättekul. Hemskt, tanke man. Ja, det enda tv-spel jag har spelat är Microsoft Flight Simulator, och den är ganska bra. Ja, Super Mario har jag spelat också, första versionen. Okej. Ja, nej, men grejen är ju den att folk kanske inte förstår allvaret i och så här är ju hundratusentals människor som blir lemlästade och dödade. Ja. Men okej, vi har problem i Sverige med skjutningar och så vidare. Då rör det sig om 10-12 personer. Här rör det sig om hundratusentals människor. Ja, det är demokratins namn på något sätt. Va? I nationens namn. Va? Det är ju så galet fel som det bara kan bli. Det här är människor som älskar att krigshetsa rätt upp och ner och älskar krig för att kunna då få nya kontrakt, vare sig det är Vanguard, BlackRock eller om det är de här storbankerna som Wallenberg bland annat i spetsen. Va? Det är ruggigt det här, men så ser det ut. De styr världen, de här ja, journalisterna. Precis som du säger, den här Orbán då, som anses vara någon form av högerextremist i Ungern, han är ju enbart nationalist. Ja, visst är det så. Han vill bara försvara det ungerska folket. Tänk dig, om vi hade någon sådan minister i Sverige. Nej, det finns ingen sån i Sverige. Nej, här vill man inte bevara det svenska och svenska folket. Vi får stryka till fots, om man uttrycker sig så. Därför att alla är PK. Och så nu har Magdalena Andersson varit i ropet för att hon anses som var jättearg. Och då är hon arg över en sak om att de inte får finansiering via lotterier. Jag menar, sluta nu. Vi har en världskonflikt på våra gränser. Och vi skickar dit resurser, 20 miljarder, som vi kunde behöva hemma. Ja, det är sinnessjukt, va? Och framförallt så bidrar ju svenska regeringen och staten, riksdagen, med att döda med andra människor. De har det på sitt samvete, anser jag. De ska ha det på sitt samvete. Om de inte hade skickat vapen, så hade de skonat en massa liv. Och det skiter de i. De skiter i folket, de skiter i andras folk. De är bara intresserade av sina egna maktbegär och egna plånböcker. Tyvärr så ser det ut så. Ser du Peter Hultqvist med en AK-5 stå vid gränsen och skjuta, eller Paul Jonsson, ja, eller uppe Kristersson? Skicka honom i militäruniform, han kommer inte att passa. Han får ta en sån kvinnlig uniform uppe i Kristersson, i och med att han är bara en tvärhand hög. Ja, och så ska han ställa sig på gränsen mellan Donbass och Ryssland och skjuta och få granater på sig. Nej, han skickar pengar. Ja, nej, precis. Va? Det är så ynkligt, alltså inte sant. Va? Men det är så de köper ledarna. De själva står inte vid fronten. Va? Jag menar, enda fördelen om Ulf Kristersson och hans medlöpare där, som är ungefär vid hans kaliber eller storlek, så det enda det är fördelen, det som är till deras fördel, det är att det blir svårt att träffa dem. För de har så liten kroppshydda. Så att de kanske klarar sig. Kan gå igenom en dusch utan att bli blöt. Ja, däremot om de sitter i en stridsvagn och den exploderar av en missil, då tror jag inte det spelar så stor roll. Va? Men de kommer aldrig hamna där, de kommer inte vara där. De sitter i sina bunkrar den dagen när det börjar ramla ner bomber även över Sverige. Va? Vi ska understryka det också, att varken du eller jag håller på Ryssland eller Ukraina. Men realiteten är som den är. Och nu har alltså ryssarna lyckats spränga alla vapen som har skickats från NATO, alltså från väst, till Ukraina i ett vapenförråd. Det gick upp i rök igår kväll. Ja. Och då finns det ingenting. Och så pratas om en motoffensiv från Ukraina. Och det är ju fullständigt befängt. De har ingenting kvar, de har inga människor kvar, de har inga vapen kvar. De är sönderslagna. Ja, men visst är det så, va? Vi tittar på bilder nu också, film. Ja. På den här sprängningen, det ser ut som en atombomb faktiskt. Det var icke litet ammunitionsförråd. Det var ju typ 100 ton
ammunition som gick upp i rök då. Ja, precis, Richard. Ja, och sen sprängde ryssarna även ett transporttåg för ett par veckor sedan som var på väg ifrån Polen till Kiev och vidare mot Luhansk. Det här är ju perfekt, för då får just vapenindustrin och dess ägare tillverka nya vapen, eftersom Ryssland ger mig fan på att det är överenskommet då mellan Wallenberg exempelvis och Putin. Hör du, nu kommer med tåg här, man kan inte vara snäll och spränga det, va? Så vi kan tillverka ännu mer vapen som svenska skattebetalare får befinansiera, va? Så vi blir ännu rikare, va? Och kan ännu mer pengar att muta våra politiker och andra makthavare. Så går det till. Så ser det ut, ekorrhjulet. Ja, tyvärr är det ju så att krig är pengar. Ja. Vi har varit inne på det tidigare och det är ju så, va? Och, jag menar, Saab, Ordnance, Raytheon, vad alla de heter nu då. Ja, visst är det så. Det har vi sagt tidigare också. Det är så. Ja, de gnuggar ju händerna. Nu får vi tillverka mer så får vi betala av skattebetalarna. För det ska inte tro att regeringar betalar. Det är skattemedel det handlar om. Kallar man det för bistånd? Man sen skickar iväg det, va? Bistånd, vad fan. Ja, nej, men det är tyvärr så det ser ut. Men nej, men okej, det får ju nästan bli dagens då, va? Jag har lite ja, det får bli dagens. Så, men å andra sidan, jag hyllar alltså. Och nu får ni attackera mig hur mycket ni vill. Viktor Orbán är den enda europeiska parlamentariska ledaren som står upp för sitt land. Ja, jag håller med till 100%. Jag gillar han starkt, alltså skarpt heter det kanske. Så att definitivt, det behövs fler av hans kaliber, men de flesta är ju alla andra kan man säga nästan. De är ynkryggar, de är fegisar, de är köpta, de är korrupta och de är tyranner. Allihopa andra. Annars skulle någon till ha ställt sig upp och stämt in i Orbans kör. Jag har inte hört någon än i alla fall. Och jag tror inte Tjeckiens premiärminister var faktiskt ute och också tyckte att nu får det räcka. Ja, vi får med se det här långt stödet till Ukraina då. Och Zelensky har ju visat sig, det är ju en sån här korruptiker. En riktig korruptiker. Han stoppar alla de här pengarna i sin egen ficka. Och ge till lite kompisar och sådär. 500 miljoner dollar. Tack, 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 tack. Ja, det är så de gör, va? De slipper kriga själv. De skickar fram en lakej som heter Zelensky, va? Och tycker att det fungerar jättebra, va? Så att det här är ju alla, det är ordet rätta bemärkelse, proxykrig, va? Det här manageras utav CIA. NATO styrs. Ja, men alltså hela Vita huset och Biden och Blinken och vad heter han, Millis, den här generalen som har fått några järnskrot på axeln, och så har vi då vad heter hon, Victoria Nuland och sådana här krigshetsare. De vill inget annat än att döda folk. De har de älskar att döda folk, precis. Ja. Och jag vill passa på här på dagens lördagsklubb här, för det får bli sista ordet här, för sen måste jag väga att slå ett slag för Elena Malmefelts nya video om Carl Bildt på en timme. Den kommer jag att lägga ut länk till, kommer ha den på, alltså inte bara länk, jag kommer lägga ut hela videon på mina kanaler Rumble och Swebtube. Den är riktigt ruggigt bra och visar förrädaren Carl Bildt, va, som fortfarande axlar den här rollen som landsförrädare. Och jag har alltid vetat och förstått och insett, ska säga, att han är en CIA-agent, egentligen är en spion. Han har jobbat åt CIA sedan 1992. Ja, jag tror till och med ännu tidigare. Till och med hon visar på det här med riktigt bra dokumentation, va, och redan från 70-talet till och med. Ja, och sen kommer det ut så snart som möjligt, så ska jag väldigt gärna se på Elena. Ja. Hon är fantastisk när hon gräver. Hon har en kanal på Rumble. Där ligger en original. Så jag lägger filen dit, eller länken dit också. Superbra. Det blir jättebra. Folk måste upplysas. Så enkelt är det. Mainstream media gör inte det. Nej. Vi försöker så gott vi kan med det lilla vi kan bidra. Och Elena är ju en helt fantastisk informationsgrävare. Ja, och jag ser fram emot att se på den. Östen, hoppas du lägger ut den så fort som möjligt. Ja, kommer ut i eftermiddagen då. All right, det blir bra.
Tack för idag. Lunchklubben är slut. Vi hörs i rutan igen och säger tjingeling. Tjingeling, tjingeling.